tar en titt på vad som är hot och vad som är not hot med Hasse Aro. God afton, det här är Indielistan med mig, Kristallenkungen, kungen av sus och dus och television, kungen av Svea limousinservice, Hasse Aro. Vakna nu, Kefsters. På tredje plats, Göteborgs tossigaste huligan, romantiker Tough Lions Erik och mormorsblusfetischisten Victoria Bergsman som har förlovat sig. På tikhyllorna från Stalans möbler samsas nu Liverpool-souvenirer, Karin Boye-original, glasdelfiner och ett familjepack Cipramil. Det här är vad jag kallar en tuff allians. På andra plats, paret Björn av Klen känns som Dalarnas Marcel Proust efter sin anemiska och mycket bensköra uppväxt i Hedemora. Och Dagens Nyheters trotjänare Malena Rydell har kysst varandra för första gången. Det här ägde rum samtidigt som moderatbloggaren Katrin Schulman upprepade gånger skrek mediaprofil, mediaprofil till den fetlagde programledaren Fredrik Virtanen vid Killingadvokaten Monique Wadstedts 50-årsskiva. Jag säger grattis till Stockholms empatipar, par preference. Och så turturduvorna nummer ett, Jens Stenberg och Jennifer McShane, TV4s ärtigaste kinona och tidningen Cafés hästkukade chefredaktör har efter ohyggligt många samlag fått till det. Grattis! Uteplats, Magnus Sofostrykaren Högmyr och popstjärtkonnässören Stefan Tungren har efter månaders DJ-samarbete registrerat partnerskap, ett dråpslag för förespråkarna av homoadoption. Jag är Hasse Aro, and that's the way the cookie crumbles. Över till dig, Kefster.